Så tränar du med IQ Oro. Träningen går ut på att du placerar IQ Oro innanför läpparna, framför tänderna och pressar ihop läpparna samtidigt som du töjer rakt ut och håller statiskt under 5-10 sekunder. Upprepa sedan totalt tre gånger per träningspass med tre sekunders vila mellan varje töjning. Träningen utförs tre gånger per dag med minst två timmar mellan varje pass, gärna strax före måltid. Totalt en och en halv minut effektiv träning per dag. Nu ska vi visa hur du tränar med IQ Oro. Träningen utförs ståendes, sittandes på stol eller i sängen. Vid träning sittandes eller ståendes. Håll huvudet rakt med 90 grader mellan haka och hals. Vid ostadig nacke eller huvudkontroll, använd ett stöd bakom huvudet, till exempel en kudde. Placera båda fötterna på golvet. Vid träning liggandes i säng, håll huvudet lätt nedbockat och ryggen med stöd i 80-30 graders lutning bakåt. Det är viktigt att ha rätt grepp om sin Oro för att få en bekväm och effektiv träning. Oro kan användas med handtaget riktat nedåt eller uppåt. Prova vad som känns bäst för dig. När handtaget pekar nedåt, placera handtaget mellan ditt pek och långfinger och griptag. När handtaget pekar uppåt, placera handtaget i dalen mellan tumme och pekfinger och slut handen. Så här kan du hålla oavsett handtagets riktning. Nu ska vi träna. Placera IQ Oro innanför läpparna framför tänderna. Pressa ihop läpparna hårt mot skaftet utan att bita ihop. Töj rakt ut och håll draget statiskt under 5-10 sekunder samtidigt som du håller emot med läpparna. Är du svag eller otränad? Börja med några få sekunder för att därefter öka på till max 10 sekunder per töjning. Upprepa sedan totalt 3 gånger per träningspass med 3 sekunders vila mellan varje töjning. Var det svårt att pressa ihop läpparna mot skaftet? Eller gled läpparna isär? Då bör du använda käkgreppet för att hjälpa till att pressa ihop läpparna under träningen tills du blivit starkare i läppmuskulaturen. Använd käkreppet tills du klarar av att hålla emot med läpparna mot skaftet under fem sekunder utan hjälp. Du kan använda käkrepp när du tränar ståendes, sittandes på stol eller i sängen. Vill du ha extra stöd, sitt vid till exempel ett bord. Placera IQ Oro innanför läpparna framför tänderna. Placera ena armbågen på bordet, ring och lillfinger under hakan, tummen på kinden samt pek och långfinger på över respektive underläppen. Pressa ihop läpparna mot skaftet så gott du kan och hjälp till med pek och långfinger. Töj rakt ut och håll draget statiskt under 5-10 sekunder, samtidigt som du håller emot med läpparna med hjälp av käkgreppet. Upprepa sedan totalt tre gånger per träningspass med tre sekunders vila mellan varje töjning. Kan du inte använda dina armar på grund av till exempel en förlamning, skada eller funktionshinder? Se nästa film om hur du kan träna med assistans. Lycka till med din träning!